Hej och välkomna till en ny video. Idag sitter jag här i Grekland och jag tänkte göra en liten testarvideo. Och det jag tänkte testa är, alltså jag först bara tänkte säga, många av er har säkert det här, det är rätt vanligt godis, men jag tänkte vi kör bara, för jag har inte så många videoidéer. Och den här videon kommer bli sjukt kort, för jag har jättedåligt wifi och då kommer jag typ inte kunna lägga ut något. Så den här kommer bli typ max 2,5 minuter. Så jag tänkte testa mini Oreo, sursmultron, pingvinstång, och muck. Den är nybakad idag. Du vet, så här grekiskt bageri liksom. Men vi kör igång direkt med att testa pingvinstången. Okej, den är lite... Vänta. Okej, nu kör vi. Den var god. Den får 3,5 av 5 leon. Så öppnar vi mini Oreo. Pop it up! Vänta. Pop it up! Okej. Alltså kolla vad gullig. Liten sån här mini. Obeskrivligt gott alltså. 100 av 5 leon. Det där var sjukt. Alltså. Obeskrivlig känsla. Nu provar vi munken. Alltså rätt mycket socker alltså. Alltså på munken. Den här får typ 4,5 för den var också riktigt god. Okej. Så, mini Oreo fick 100 av 5 leon. Sursmultron, pingvinstång, fick 3,5 leon av 5. Och munken fick 4,5 av 5 leon. Okej, jag vet inte när jag vet att den här videon blev riktigt kort, men det är bara för att alltså, jag måste ju kunna lägga upp någonting. Ja, och den blir så. Och det är lite sämre kvalitet för jag filmar den med min mobil. För att min kamera har inte jag med mig nu. Men hoppas ni gillar den. Glöm inte att prenumerera. Och glöm inte att gilla. Så ses vi i nästa video. Hej då! Glöm inte att kommentera vad ni vill ha för giveaway.